Hej igen och välkomna till nästa avsnitt av... Jag vet inte ens vad jag ska kalla det, men när vi är på Diamondcraft. Ja. Nu ska vi bygga huset. Jag fixar mycket wood. Jag går och fixar mer wood, Jeppe. Va? Nej, jag har Ender. Det är ganska konstigt, men jag har Ender. Det är ganska många som har det. Min yxa är sönder. Japp, jag kan inte fixa mer. Jag kan slå med händerna. Jag har en hel stack med wood och en med en halv. Eller en halv. Vänta, jag ska ta sönder här. Jag tror att man skulle börja blöda om man slog sönder trädet här. Orange wooden planks. Inte orangea. Nej. Kolla på den här. Något mer. Kolla. Kolla in på trädet. Det är lite raggigt. Ja, den där är mer rosa. Jag gillar den andra bättre. Oj, det var mycket diamond saker. Jag har bara en där. Oj. Okej. Borde inte börja bygga? Så, jag fixat grunden. Med fullt trä som golv. Alltså, jag gillar mycket mer ljus, sådant ljusträ. Det är det snyggt.
Nej, inte så ljust. Det är normala. Jag gillar det här mer. Det här ser så failat ut, det här trädet. Ja, jag har en och jag hade 2 stycken fast. Nej. Ja. Ni borde joina den här Minecraft-servern. Jag skriver ner sen vad IP:n är. Okej. Ses snart.